Yes. Vi är framme i Enebyberg nu, vilket är en bit bort. Är det hårt? Det är skönt. Usch, nu håller jag på att bli knockad. Nytt ställe, nya möjligheter som man brukar säga. Vi... Ah, verkligen. Nu ska vi gymma. Nu är det tuffa grejer. Shorts är vinterklädsel. Ja! Amen. Ah, verkligen. Nej, jag vet inte, alltså det är så här. Ibland när man börjar funderar man lite, vad är vi för gäng egentligen? Vi är ett himla konstigt gäng egentligen. Vad får ni för uppfattning om? Och sen går fram till, är det någon av oss som bryr sig? Nej. Sen så bara, det är ju, ja, men det är ju det. Och det är så här, men alltså man märker ju, människor kollar ju lite snett. Ja, men det är ju bara för att de egentligen... tänker så här, bara, shit, jag skulle vilja vara så bra. Ja, de vill ju ha den friheten som vi besitter. Inneby Bronx är vi nu. Inneby Bronx. Det är och vi, ja, nu ska vi trycka vikter alltså. Det här är ju, nu är det lite mer hockeyhalsgym. Det här är hockeyspelare liksom. Det finns gym här inne. Ja, just det, där också. Det är inga spelare kanske. Det kan vara mycket folk här, det vet man inte. Det verkar mörkt. Varför gick du med dit på en gång? Det här känns som en sån här fjällstuga. Det här är nice. Oskar sig först. Och nu är vi ensamma. Det här är perfekt. Yeah. Kolla gymmet. Wow. Här har vi allt vi behöver. Gymmet, det är dagens växthus. Dagens växthus. Förr i tiden på 80-talet, då var det växthuset som var mycket populärt i svenska kulturer. Jag tänkte, kommer någon annan nu? Då kommer jag förmodligen gå ut direkt. Kommer inte göra det. Det här är jättebra ju. Då har vi första scenen gjord. Alla måste gå in för att återställa alla redskap efter träning på sina platser. Annars kommer motionslokalen att vara stängd. Hashtag vaktmästaren. Noise complaint. Uppdraget avslutat. Musklerna växer sig. Frodat. Det är så här man känner sig efter pass. Känner att drar i bicepsen liksom. Ni får knappplats på samma väg som jag liksom. Så stor har jag blivit efter den här träningen. Inneby Bronx får akta sig. Bronx. Bronx. Bronx.